Lång nattsfärd mot dag. Det är inte alltid du själv märker eller vill märka hur trött du har hunnit bli. Då är det ganska skönt med en bil som inte låter sig luras. Mercedes trötthetsvarnare är standard i både Vito och Sprinter. Den känner hur du kör och säger till när det är dags.